Hello, everybody. Vi går en liten dagstur. Ja, upp i Soldalen här i Stora Sjöfallet. And it's my birthday today. Vad fint det var. Superfint. Men du behöver inte hålla in den. Nej, jag inte. I know my biz. The professional filmer. I'm zooming in on the car. Där står den. Fin bilen. Oj, vad vinkligt det blir när man är så här zoom. Fint ställe att födelsedagsfika på. Fan vad nice, vi kommer ut på tur igen! Hej allesammans, jag tänkte köra en liten sån här voice over och visa på kartan vart vi gick någonstans så att man får en liten överblick. Vi åkte ju till Stora Sjöfallet. Nu ska vi försöka hitta här. Nej, jag tror att det är längre ner på kartan. Inte upp där, lite längre ner. Där ja, Vakutavare gick vi ifrån. Så körde vi bilen dit. Så gick vi upp där på leden. Ni ser att i början är det väldigt brant. Och det är Kungsleden vi gick på. Och målet är ju då att vi ska ta oss till Tausajaure. Sjön där. Och stugorna, STF-stugorna där. Det var målet. Och vi klarade det. 16 kilometer ungefär. Ganska rak väg. På Kungsleden. Man får ju ha hundar. Så det var vår lilla tur som vi tog. Och det är ganska brant. Så att första klippet som kommer här är via en liten vattenpaus. Här precis när vi har kommit upp för det brantaste partiet här. Fan vad jobbigt det var. Simma. Oj. Nej. Jag ligger här. Oj, törstig kille. Där är Bodén kvar. Det är mer vatten här om du behöver. Så jag kan ta mig kanske. Liten vattenpaus här. Ja, vad var det? Nej.
Kolla på Simba. Gå ner. Nej, där har du. Hörru. Så kan man ju. Så är det. Ja, det känns läskigt. Ja, det är jättekonstigt. Ja. Lite svettigt. Som fan. Vad skönt var att sätta sig mot en kall sten. Mm. Men här var det jävligt fint. Jävligt fint. Det är jäkla lyxigt att plocka blåbär så här. Eller hur? Grejen är väl att vi är på väg in i Tausadalen och så ska vi till, vad hette stugan Anton? Va? Vad hette stugan där framme? Tausadalen, så jag antar Tausastugan. Okej, okay. Tausastugan. Det är väl 1,5 mil ska vi gå. Jag vet inte hur långt vi har gått riktigt nu, men vi är på gång. Hetsigt. Men kul. Går de två små älsklingarna? Det är en paus här. Vi är spaka. Väldigt fin utsikt. Det är enormt fin. Och helt vindstilla. Framme ser det ut som vi kommer korsa med vatten, va? Vi börjar fylla vattenflaskan. Ja. Känns det bra eller? Ja, det var video. Det känns jättebra. Vad är det du har i käften? Rosenros. Jaha. Vad händer när man äter? Varför äter du det? Jag blir pigg. Mm. Pigg och glad. Fiskespöna bak. Ja, kämpe Hutch. Ja, vi ska gå Simba. Oj. Halvvägs har vi typ kommit nu. Det är helt spårat vackert här alltså. Nej. Nej. Matpausa. Världens bästa dag. Men eller hur? Nu får ni berätta vad ni äter här då. Nu lagar jag en liten så ris. Uncle Ben's expressris. Härligt. Wow. Med lite kantarellsoppa i för att få liksom någon slags snabbrisotto typ. Boom. Utan det vita vinet dock. Det är lite tråkigt, men det är ju det man vill ha. Lite
lite oliver i det och lite tryffelsalami. Men fy fan, vad lyxigt. Vad händer? Ja. Jag med. Det är därför han är matansvarig, inte jag. Jag och Anton har lite nudlar. Nej, men vi har lite mackor också. Vi har lite mackor också. Ja, nu börjar vi sakta men säkert närma oss här. Vi ska till sjön som ligger där nere. Nu ser man inte den, men den är precis liksom där. Och klockan är väl 7 snart. Ja, du vill gå. Så jäkla fint här. Helt sjukt. Ja, vill du gå, Simba? Vill du gå? Ja, vi ska det. Då går vi då. Då går vi. Få hundar i båt. 2, 3 i. Oj, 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 oj. Ja. I alla fall. Hatch. Ja, det går bra. Tackar. Flytväst, viktiga saker. Och sötarna. Det blev lite blöd. Ja, ja. Nu har vi tagit oss till sjön och sitter i båten och här är gubbarna. De är så duktiga. Ja, vad ni är duktiga gubbar. Ja. Nu är det tur, Simba. Dit ska vi. Dit. När vi kommer över vattnet. Jag menar, egentligen måste vi ju inte fara härifrån förrän egentligen. Nej. Men man kanske vill. Vi kan nog bli körda över med motorbåten och annat. Han sa det att hade vi hållit upp den här vita dunken på bängen i dunk på så då antar jag att de kan liksom köra över oss lite när vi känner för det också. Good morning. Now it's time to go. Nu ska vi bege oss tillbaka. Vad säger ni? Va? Vad säger ni då? Är ni trötta? Kör några sista kast här. Innan avfärd. Anton fick ju en röding igår. Det var ju mysigt som de käkade till middag. Perfekt. Vilka jävla ställen. Och här är stugan vi sov i. Super cozy. Sov som en stock.
Händer det då eller? Vad fiskar du med nu då? Va? Vad har du på? Jag har okej, någon slags streamer. Här skulle man kunna bo, men det ägs ju av STF. Vad är det, Simba? Vad gnäller du på? Va? Vad gnäller du på? Varre? Gubbe. Hej. Vad gnäller du på? Vad gnälls du på? Va? Och vad gör du då? Jag lovar dig. Och hallå på dig då. Hej på dig då. Oj, inte hoppa på mig. Simba. Va? Det var Simba. Jaha, då är vi snart back to civilization. Lite tråkigt. Var det här vi hade vår första pass? Nej. Det var längre bort, va? Tack hörni för den här fina turen. Här kommer lite bilder som jag tog. Finisar, och tack för att ni har tittat. Hej då!